Ja, just det. Ja, titta nu. Jag ska passa dig. Det finns några som är små. Titta. De flesta utav dem. Man får prova, Ida. Inte riktigt alls. Man frågar. Ja, den var lite stor. Kan du ha den runt två fingrar? Nej, jag bara ska. Det var bara den där som var liten. Ja, den var nästan för liten till er också. Ska vi gå vidare, säger vi kommer tillbaka hit och kollar efter det där hörhänget sen. Fast det kanske är... Kom. Natt följer på sig. Så går vi tillbaka. Ja, just det.